Vi vill ta chansen och önska en god jul och ett gott nytt år till er alla. Mitt första år här i Sollefteå kommun har varit händelserikt med ett jättevarmt välkomnande. Jag är otroligt tacksam för det. Jag hoppas att alla får uppleva ett sånt fint välkomnande som jag har varit med om. Utvecklingen har skett i rasande fart skulle jag säga. Vi har jobbat fram en översiktsplan. Vi har också ett nytt sätt att jobba med målarbete som jag hoppas att ni har hört talas om. Det har också tagits emot så otroligt väl och jag är jätteglad för det. Särskilt vill jag tacka er som kommer att jobba under jul- och nyårshelgen. Som är så himla viktig för att vår kommun ska fungera väl och för att vår service ska vara toppklass. Också jag vill passa på att tacka all personal, men också alla invånare, företagare och föreningar som finns i vår kommun. 2017 har varit år med 100-årsjubileum och många roliga saker kring det, men också stora satsningar på skola, omsorg och infrastruktur. Och vi hoppas på att 2018 ska bli ett ännu bättre år med satsningar i Hamre, statliga jobb till Sollefteå och statliga satsningar på infrastruktur såsom Ådalsbanan. Så från oss båda till er alla, en riktigt god jul och ett gott nytt år! God jul! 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 God jul.